universitet de kom fram och började prata om oss, skulle de se alltså, vårt riktiga jag. Att vi inte är kriminella, vi är så normalt. De håller sig borta från oss och vi tycker de är gnälliga, så vi håller oss borta från dem. Men det ändrar ni på nu? Ja, exakt. Schysst! Sen har vi några grejer som vi ska nu, några aktiviteter, festivaler. Sätradagen och Bredningdag. Ja. Så vi mer arrangerar Bredningsdagen med Stena Fastigheter. Ja. Och Sätradagen med Lena Ölander. Ja. Och ja. Men vi ska även dyka upp på Löparakademin. Loppet och vara funktionärer. Och skärmsloppet är nu på lördag. Där ska vi vara och vi hade ju 72 år tillsammans och träffades i vår ungdom i politiska sammanhang. Så det fanns en intressegemenskap och just den här sociala likheten, den var densamma. Och det är ju utgångspunkten för allt vad vi sedan var med om. Och som vi då upplevde och värderade och tog ställning till olika frågor och sådär under olika förhållanden, och båda var vi ju politiskt och samhällsengagerade, så att säga. Innan jag fick barn så tänkte jag väldigt ofta, ska jag få söner i framtiden, då vill jag att de ska kunna köra traktor redan när de är 4-5 år gamla. De ska växa upp på landet, på riktigt, så de blir riktiga män. Så att de får möjlighet att lära sig att förstå vart allting kommer ifrån och hur man hanterar olika maskiner och hur man använder sig utav naturens egenskaper. Var kommer råvarorna ifrån? För mig var det viktigt att ska jag få söner, då ska de bli riktiga män, då ska de kunna sätta sig i en traktor och köra iväg om de så behöver. Var de än hamnar i framtiden, blir de innerstadsgrabbar eller män eller finansmän, så ska de i grund och botten veta och kunna så mycket som möjligt. Så att den tanken har väl lett mig hit när min son föddes. Det var väl den stora anledningen till att vi flyttade ut på landet, för att här har man möjlighet. Kan du köra till mig då här bakom? Jag kör till Tina. Du måste hålla i vatten, Adrian. Jag ska köra till mig då. Tjena. Nej, nej. Ska du också gömma dig här bakom kräva? Har du sett här, Erling? Kom. Sådär. Här, ser du, här bor Adrian. Ja. Dörren är öppen. Ja. Och vem bor där uppe? I lägenheten där dörren är öppen. Ja. Adrian. Är det så bara i min bubbla? Eller är det så på riktigt? För ibland så känns det hoppfullt i min bubbla, men det sker skit ändå. Så det är det som är lite farligt med att man blir lite instängd i den här lilla världen. Verkligen, tycker du? Men också att säga att det med sociala medier. Mm. Det är så lätt att välja vilka man vill följa på till exempel Instagram. Och då är det inte som att jag skulle gå och följa högerpopulistiska sidor, utan jag kommer ju snarare sagt välja någonting som är mer åt det hållet jag tänker. Men för mig tycker jag personligen inte att det gör så att jag glömmer bort det, alltså allt annat som sker, för att någonstans är jag ändå medveten om att det finns massa skit i världen. Alltså, och då blir det, även om jag har, precis som Sara, har en väldigt säker bubbla, så finns det fortfarande folk i min omgivning som tenderar att säga saker fel, för att de kanske inte har någon kunskap om det de säger. Och då blir det som en liten så här reality check på
än vad folk egentligen tänker. Följ oss på Instagram. Ungarena, understräck arena. Tack för att du träffade dig. Ja, tusen tack. Tack så mycket. Tack. Jättefint. Tack så mycket. Det ska bli spännande att höra mer om det ni gör. Ja. Mm. Jättekul. Har du slutat spela in eller? Nej, det rullar nog. Och den här skillnaden i situationen är ju dramatisk jämfört med hur det var på min ungdomstid och hur det är idag. Ja. Det är en fråga som sysselsätter mig mycket. Hur ska de klara det här? Det är ju en utmaning som är otrolig. Man måste från en ung idag så kan man inte ställa den fråga som jag kunde ställa mig. Hur ska jag använda min framtid? Idag måste man kanske fråga sig, kan vi erövra en framtid? Kan vi rädda en framtid för oss själva och alla andra? Kom, vi går och kollar på de som bygger och ser hur det går här. Ja. För den framtiden. Ja.